du lyssnar på Klart, poddradioprogrammet från Stjärnholm Consulting som kommer med ett nytt avsnitt varje måndag. Jag som hälsar dig varmt välkommen heter David Stjärnholm och jag är struktör. Hur har du det egentligen med alla dina digitala dokument och filer? Är de spridda lite varstans på din dator? Några på datorskrivbordet, några som bilagor i mejl i mejlprogrammet. en hel del på olika ställen på hårddisken och så de där trycksakerna i pdf-format som du fick på en usb-pinne från reklambyrån. Var la du den någonstans förresten? För att du tala om de där gamla filerna från den förra datorn som du sparat undan på en extern hårddisk som du la i en låda. Kanske har du förmånen att jobba i en större organisation och därmed har du en del dokument på den gemensamma servern och vissa mer personliga saker på den privata delen av den gemensamma servern som bara du har tillgång till. Och så var det det här projektet som du är med i, där ni lagrar projektdokumenten i ett virtuellt projektrum så alla kommer åt dem. Eller, har du kanske alla filer i en enda klump i Mina Dokument? Ja, det blir lätt många olika ställen. Pappershögar det har inte många förtjänster, men en av de förtjänsterna som pappershögar har är att de i alla fall syns. Värre är det med högen av digitala dokument i en mapp någonstans på din hårddisk. Den syns inte förrän du har den precis framför dig. Om du inte har en medveten och genomtänkt struktur för alla dina digitala filer så är de svårare att hitta när du väl behöver dem, vilket tar längre tid än vad det skulle behöva göra. För att inte tala om den frustration du känner för att du måste leta. Visst, har du ett smart indexerings och sökverktyg som Quicksilver eller Launchy, så kan du hitta det du söker rätt så snabbt, men minns du inte vad du kallar dokumentet, så tar det längre tid att söka fram det än om du kunde stega dig ner i mappstrukturen till just den mapp som representerar det där projektet som du driver med den där kunden just nu. Ju mer ostrukturerad din mappstruktur är, desto större risk är det att du sparar en ny version av dokumentet på ett annat ställe istället för att skriva över den gamla versionen. Eftersom du inte kommer ihåg var du la den förra och rätt som det är har du två varianter av det. Vilken version gäller? Har du filer både här och där så är det också svårt att vara säker på att du tar backup på allt du vill säkerhetskopiera. Har du en tydlig struktur på dina mappar så kan du i backupprogrammet bara klicka i längst upp i trädet att du vill backuppa allt som ligger därunder. Om du däremot har filerna spridda på många ställen så behöver du leta upp alla ställen där du har filer och klicka i att du vill säkerhetskopiera dem. Och Detsamma gäller faktiskt när du inte alls vill ha kvar dokumenten utan tvärtom vill bli av med dem. Tänk att du köper en ny dator och vill tömma den gamla på allt som är ditt. Har du filerna spridda här och där så är det ett himla show att se till att du tar bort allt. Hade du haft det i en enda trädstruktur så skulle du kunna dra upp trädet i fråga med roten och göra dig av med det i en handvändning. Okej, okay, jag tror att du har fattat poängen och kanske är det så att jag redan slår in en öppen dörr. Skapa en genomtänkt och medveten mappstruktur för dina digitala filer och dokument. Sträva efter att ha så få olika ställen som möjligt för dem, Det vill säga så få ställen som möjligt där du skulle behöva leta för att hitta det du söker. Men hur skulle själva mappstrukturen på din dator eller server kunna se ut? Lägg upp den första nivån mappar efter till exempel något av följande perspektiv Ämnesområden, till exempel Ekonomi, Marknadsföring, Strategisk personal, Intressenter till exempel Kunder, Leverantörer, Myndigheter, Press, Projektgrupp A. Eller Tid, till exempel 2008, 2009, 2010. Eller Kombinationer av det här. Ekonomi och därunder 2008 respektive 2009. Kunder och därunder Kund A, Kund B. Och under Kund B så har du Projekt X. Och under Projekt X har du Projektgrupp X och Styrgrupp X. Och så det väsentliga är att du själv och de du arbetar tillsammans med, om det rör sig om en gemensam struktur, upplever strukturen som naturlig. Gör så här. Bestäm dig för vilken typ av struktur du föredrar, till exempel utav de där som jag föreslog tidigare. Skapa en tom mapp var du vill, på din hårddisk eller på servern. Den här mappen får representera roten. I den nya tomma mappen, lägg upp de mappar du vill ha i första nivån av trädet och från alla de ställen där du har dokument idag som du vill slå ihop till ett, flytta filer och mappar till den just påbörjade trädstrukturen så att du successivt gör den till det ställe som gäller. Och så ändrar du inställningarna i ordbehandlingsprogram eller kalkylprogram och grafikprogram och allt annat som du använder, så att de som standard sparar dokument någonstans i din trädstruktur och inte där som Bill Gates eller Steve Jobs kollegor gissar att alla vill ha dem. Du kommer ha mer koll på vart du har ditt material. Är mappstrukturen entydig och konsekvent så kommer du att lägga mindre tid på att leta efter filer, du kommer att slippa göra om saker beroende på att du inte hittar var du la dokumentet ifråga och du kommer lättare kunna vara säker på att du i din säkerhetskopiering får med alla filer som du verkligen inte vill förlora. Och När du flyttar data till det nya stället så hittar du en massa filer och dokument som du inte behöver. Släng dem eller arkivera någonstans där du slipper se dem. Du får en fräsch nystart, som om du nyss bytt jobb och flyttar in på ett tomt kontor fullt med möjligheter. Hur ser din mappstruktur ut? Dela med dig av det som funkar kanon för dig! Maila till david.stiernholm.com och berätta. Om du vill kommer dina prenumerantkollegor att kunna ta del av ditt tips på prenumerantstrukturtips. Tack för idag och på återseende nästa vecka!